Tjena och välkomna tillbaka till en helt ny video med mig, The Amazing Gamer. Och idag så tänkte jag köra en Krillboy testar. Där jag tänkte testa lite thailändsk godis. Och ja, det är nytt och det är inte från Sverige i alla fall, så att säga. Och det första som jag tänkte att vi skulle testa är, ja, bock helt enkelt. Så det ska bli nice. Ja, men det här är ju, det här finns, jag vet inte om det här finns i Sverige. Det är typ så här, vad ska man säga? Vad heter de där? Jag kommer inte ihåg vad de här kakorna heter. De har något så här speciellt med dem i alla fall. Men det är i alla fall cookie and cream. Ja, nice. Ska vi se här. With vanilla flavor. Eller för vanilla milk flavor, menar jag. Okej. Okay. Då testar vi då. Så, jag förbereder lite. Så. Så. Bam. Och här har vi den. Så här ser den ut. Och vi kör 0-5 i betyg. Ja, den luktar ju lovande i alla fall. Och nu tänkte jag att vi skulle testa det här. Riktigt bra. Den här får nog, den får 4 av 5. 4 av 5. Den var riktigt, riktigt god. Var den? Och nästa är, ja, här, bra, perfekt. Ena sidan har de thailändska och ena sidan har de engelska. Det är bra. För det är bra. För annars hade jag inte förstått det bra. Ska vi se vad det är då. Det är mint. Ja, det är någon slags mint. Ja, godis eller vad, jag vet inte. Men i alla fall, jag vet inte om det är så nice med mint godis, men vi får se. Ja, fan. Ja, ursäkta. Men ska vi se om jag kan få bort den här. Eller få upp den. Ja, jag fick upp den lite. Eller jag fick, ja. Så, ska vi se här. Ska så, ja. Ja, det här var riktigt. Ja, om det hade bara varit möjligt att få en sax. Vänta. Det kan gå ändå. Vänta. Ska vi se här. Herregud. Ja, ska vi se här. Ja, jag ska försöka hitta en sax. Så att säga. Kommer strax tillbaka förresten. Så där, ursäkta om jag var borta lite, men jag var tvungen att hämta en sax. Så där. Ja, jag borde förberett med det, men yes. Så. Så där, nu har vi sax. Så. Ja, mint luktar det, minsann.
Och ursäkta om det blev lite tyst ett tag. Men jag snabbade mig så fort jag kunde för att hämta en liten sax. Så jag kunde få upp det, för att kunna få upp uppskörda. Det var lite svårt. Det var ingen lätt förpackning, det är inte. Men vänta nu lite. Så det är den här godisen som vi testade nu. Det smakar som, vad heter det? Det finns ett speciellt godis som finns i Sverige. Det finns en blå och en röd så här, choklad. Men med mint så här. Men jag kan inte komma på vad den godisen heter. Men i alla fall, den här godisen får en 3 av mig. Det är lite mint, ganska mycket mint. Det är typ som nästan som halstablett. Och då har jag ingenting emot heller så att. Sådär. Och nästa grej vi ska köra eller testa är de här. Det är typ någon så här. Ska vi se här. Ska vi se här. Capico tror jag säger man. Kaffeshot. Ja, det ska vara någon så här. Smaka kaffe eller någonting liknande. Ja, den här var också lite svår att öppna. Så att då kör vi så här. Där ja. Så. Och så här ser den ut. Ja. Det luktar lite kaffe i den. Den här smaken känner jag igen. Det finns en godis likadan, eller så här sväljare. Men jag kommer inte ihåg vad de heter, så här karameller. Men de smakar en sås, det smakar lite kaffe. Den här får 5 av 5. Riktigt bra. Nu ska vi testa de här. Så, yes. Let's go. Så. Så. Ja. Det blir mycket att tugga helt enkelt. Men i alla fall den där får 4 av mig. Jag tror de bästa är nog jag flera av såna här heter. Jag har flera av sådana här. Men jag tror en av de bästa var väl den här. Hockey. Och den här. Så den var riktigt nice. Sjukt, sjukt nice. Och vad tycker ni om att jag testar utländsk godis? Kommentera gärna. Och liksom, och vad skulle ni vilja se vad jag skulle testa för mer godis? Så kanske, ja. Så kommentera det.
Och sen kan ni kommentera vad man kan få tag på det, så ska jag försöka fixa det. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte om att jag testade lite utländsk godis. Så tumma gärna upp, prenumerera gärna för jag så missar ni ingenting som jag kommer lägga upp i framtiden. Och ja, jag kommenterar liksom vilken om jag ska testa någon mer utländsk godis, så kommentera gärna där. Och dela gärna den här klippet med era vänner. Och ja, så hade jag blivit jätteglad. Så får ni ha det så underbar dag, så hörs vi i nästa video. Så får ni ha det så underbart, så hörs vi i nästa video. Hej då!